Magnus Andersson, du la skorna på hyllan, bara pang boom så är du tillbaka på planen igen och levererar. Hur är det möjligt? Man har spelat länge så vissa saker sitter medan man tappar vissa andra saker. Det känns kul att vara tillbaka på banan. Det blev hastigt beslutat i och med de skadorna vi fick och avstängningen. Synd att vi inte får med oss en trea också. Du tränar ju knappt två pass inför matchen. Där kände du någon oro huruvida du skulle kunna gå in och leverera? Ja, det är klart man gör. Jag visste inte alls hur jag stod rent fysiskt. Jag har försökt hålla igång så gott igår, men inte mer än så. Så det är klart att när man är osäker på sin status när man väl ställer sig på banan. Som tur väl så testade de inte ut oss så mycket djupled och det blev inte så svängig match heller. Så då funkade det bra att vara mittback. Eller då löser man. Är du förvånad att det gick så pass bra för dig ändå? Lite kanske. Det som jag sa, det är svårt. Och när man spelade i Superettan förra året, det är en viss skillnad. Och plus min fysiska status. Och lite förvånad är väl att det gick som det gick. Och nu har du tränat fotboll idag igen. Släpper du det här nu eller? Hur ser det ut? Nej, vi har väl sagt att i och med att vi har ett läge där vi har lite skador så kan jag hålla igång och vara med på några pass och bibehålla en viss fysisk status. Så det är nog bra. Sen är inte tanken att jag ska gå in utan nu är Lasse och Dennis tillbaka och Viktor här i backlinjen. Så det är de som ska spela i första hand. Kan jag finnas med i bakgrunden om det skulle krisa igen? Hur har ni annars tänkt tillbaka på förra matchen mot Kalmar? Nej, vi tycker prestationen är väl inte där som den varit i de andra matcherna. Dels det är väl att vi väljer ett lite rakare spel mot Kalmar. Och det kanske inte gynnar oss så. Men vi har försökt att vrida och vända och försöka få energi här i gruppen och få med det ut på träningsplanen så att vi kan komma upp i samma prestation som vi hade i de inledande matcherna. För då ligger vi hyfsat nära. Sen behöver vi skapa mer målchanser. Det ser man här i matchen. Vi väntar här på första seger nu. Hur viktigt känns det att den kommer här nu? Nej, det är viktigt. Jag brukar tänka på vad Tom alltid sa. Att man vänjer sig till slut att förlora också. Den känslan vill vi inte ha in i gruppen. För det blir likgiltigt. Men så det är viktigt att vinna matcherna och få med sig den känslan här i fortsättningen. Vad tar ni med er för känsla då till Norrköping på söndag? Nej, det är väl positivt att vi har mött dem i träningsmatch. Vi vet att de spelar ganska snabb fotboll och nu har vi lite mer underlag så vi hoppas att vi kan vara lite mer pålästa och få till en bra prestation. Det känns ändå som det är ganska bra gry i gruppen på träningen idag så förhoppningsvis så tar vi en seger här nu. Vi spelade ju en träningsmatch i Norrköping i vintras som inte gick så bra. Vad har ni tagit för lärdomar av den matchen? Nej, det var som jag sa, vi vet lite mer om de spelar. Innan den matchen så har vi inte tittat så mycket på dem utan vi åkte upp där och det gick fort och vi var inte riktigt beredda på det. Men nu vet vi tempot, vi har fått några allsvenska matcher här så det är väl en fördel nu gentemot sist vi mötte dem. Och den på pappret kanske tuffaste matchen i år, det är faktiskt den som har bringat poäng bortom mot Djurgården. Så detta är ytterligare en tuff match, för kanske är det dags för en ny poäng nu. Ja, vi kan hoppas att vi kan få med oss några poäng här. Sen är det ju de andra matcherna vi behöver vinna. Man ser på det så. Men vi hoppas att motståndet kan göra att vi får upp en bättre prestation. Finns det på planen då på söndag? Nej, det hoppas jag inte. Nu behöver jag lite tid att återhämta mig. Och nu är killarna tillbaka här. Så det får nog bli bänken. Vi får se. Men det är rätt roligt ändå att spela fotboll fortfarande. Det är väldigt skoj. Det tror jag alla känner som lägger av. Att man saknar det här. Och få gå ut inför hemma publiken. Det är fantastiskt. Och spela mot de här stora lagen igen, det är det man vill åt i sin karriär och det blir man inte för gammal för, om man säger.